Paris vann jag en gång en ride konkurrens och blev därefter firad av de franska kavalleriofficerarna med en middag på en av stans modernaste restauranger, Café Anglais, där kökschefen förbluffande nog var en kvinna. Vi fick caille en sarcophage, en rätt som hon själv komponerat. General Galifet, som var värd för kvällen, förklarade att denna kvinna, denna kökschef, var kapabel att förvandla en måltid till en slags kärleksaffär. Ett älskogsförhåll där man inte längre kunde skilja mellan fysisk och anelig aptit. General Galifet berättade att han förr utkämpat dueller för en vacker kvinnas skull. Men att det nu inte längre fanns någon kvinna i Paris för vilken han ville utgjuta sitt blod, utom för denna kökschef. Och var känd som tidens största kulinariska geni. Det vi nu äter är just caille en sarcophage. Halleluja. Men det är verkligen caille en sarcophage. Ja, det är det.